Malte, nu filmar den. Sen ramlar jag plötsligt bakåt. Du är bättre på att svänga åtminstone. Ja, det är det jag gör. Jag måste träna också. Förut jag kunde inte alls den. Det är den. Vad heter den? Sväng. Hey. Du svänger för sent, det är också som är problemet. Oj, i alla fall bättre den. Allvarligt. Tänk på tajmingen när du svänger. Precis. Inte för att jag ska prata, men... Nej, men det är sant. Jag tror att jag svänger lite mer. Jag svänger med fart. Därför jag känner mig... Gör du det? Jag måste... Jag fattar inte. Åh! Går det bra? Jag kände det. Åh, gud. Försök att lägga kol. Det satt fortfarande skakar runt hela kroppen. Men när jag ska gå av. Du var jätteduktig faktiskt. Okej. Wow. Kom då. Jag tror att jag hade för lång övning, men nej. Ja, men jag lovar, kommer tills han har gått här. Samma, här jag. Titta, andra gången hur du åker. Ja, vad bra! Bättre, men jag måste kolla den här tanken. Men när vi svängde, Jasmin, jag var tvungen att hålla kan hela tiden när vi svängde. Okej. Jag tryckte för mycket på den här hela tiden. Bättre svängning den här gången. Ja. Lite lösare. Varför? Men en sak jag vill göra. Okej, det funkar. Ja. Så ifall ramlar man på... Sakta. Jag vill åka in i väggen. Kan jag ramla ner nu? Du hade släppt. Ja, vad taskigt. Så man lär sig. Vågar inte. Nej, jag skulle aldrig göra. Jätteduktig. Jag fattar nog hur funktionen är. Verkligen. Spring om. Råka som kan. Nej, inte som kan. Jo, jag lovar. Kan inte. Det är en grusvägar. Den är för grus. Det är en med massa ställen där borta till kusten. Jag kan säga en gång. Säg klart. Okej. Kan man backa bak igen? Jag ska göra läsket eller hur? Alltså, han bara går. Han bara rullar som han säger. Ja.
Okej. Poängen är att man ska vara rak. Wow! Wow! Och du svängde själv. Jag är jättenervös. Man känner typ när den vibrerar, det är då fast att man vrider. Verkligen. Wee. Oh, det går bra. Han bara går så här. Ja. Hej! Om det är så nu. Nej, det är inte. Verkligen. Nej, nästa gång när jag kommer hit kanske inte ser. Åh, jag är inte så snabb. Jag är duktig, det är jag inte. Får inte jag skratta? Får inte jag skratta? Men vad som händer då? Jag har den här frågan att skratta med och säga såhär, tänker på någonting. Yeah.
Tror att du inte ramlat. Jag tror du skulle ramla här. Därför hoppar jag av innan det. Ändå, du var duktig att hoppa faktiskt. Jäklar. Jäklar, humla skrämde mig. Det bara jag måste lära oss. Om den här humlan gick in nu, då blev jag förbannad.